podcast. Då säger vi hej och välkommen tillbaka till målvaktshörnan, som idag har vi en gäst med oss som är den här mannen, Jakob Tonander. Mycket, mycket välkommen hit, Jakob. Tack så mycket. Tack så mycket. Extra kul eftersom våra vägar har ju mötts i dina unga år och era vägar möts hela tiden, kan man säga också, lite framåt. Ja. Ska vi börja med att bara fråga, vi kommer att prata massor med Jakob och Janne och jag, och vi är jättenyfikna på och lyssna om vad han gör nu, och sen vet vi, känner vi till lite om hans bakgrund, så vi kommer att prata om hela din väg egentligen i resa fram till dig idag, som ska bli lite inspiration till unga målvakter som idag vill kanske ta sig dit där du är idag. Men först vi börjar med, vem är Jakob Tonander? Jag är 20 år, kommer från början från Dalby utanför Lund. Just nu så spelar jag för HJK Helsingfors i den finska högsta ligan. Och har gjort det nu senaste året med en liten utlåning, men så det är där jag håller till vardags när jag inte är ledig. Du studerar också, vet jag. Jag studerar också lite på distans. Försöker hålla det vid liv, även fast det är mycket fotboll för tillfället, så försöker man hålla igång med studier också härifrån från Lund universitet faktiskt. Ja. Nej, men det är ju fantastiskt kul att lyssna. Du har ju tagit steget nu och blivit utlandsproffs förra året. Och hur är proffslivet och var i Finland? Och var du kommit dit? Proffslivet, ja, det är bra. jag trivs med det så mycket, kan jag säga. Visst, det är utomlands. Man tänker kanske inte när man säger att man är proff utomlands att man ska åka till Finland. Men på många sätt så är det ju många saker som är samma om man skulle flytta till Holland till exempel, för man kommer till ett nytt land, man känner ingen där, det är ett nytt språk som talas i omklädningsrummet som man inte förstår och sådana saker. Så på det sättet så blir det ju att komma till ett nytt land och ny fotbollskultur. Men tidigare så har jag, när jag varit här i Sverige, så har jag hela tiden haft liksom fulltidsstudier vid sidan av och liksom haft två bollar i luften samtidigt. Men att komma till och då var fulltidsproffs, som jag har varit det senaste året, och verkligen kunna fokusera dagarna på att bli en bättre fotbollsspelare. Det är väldigt inspirerande och väldigt, väldigt, väldigt roligt. Mm. Hur var du att komma till det beslutet? Jag kan ju tänka mig, man kan tro att du är 35 år med allt. Vi kommer att höra sen vad du har gått igenom i din fotbollskarriär. Men du är ju faktiskt bara 20 år, men det är ju ändå ett stort beslut att ta, tänker jag. När man är 19 var du väl när du tog beslutet i princip? Ja, precis. Att bestämma sig för att ta det steget. Hur resonerade du då i dina tankar? Jag var ju och besökte klubben i januari och fick ett gott intryck ifrån det, och det kändes som det var bra personer där i och kring laget, och det gjorde beslutet ganska så lätt, tyckte jag. Mm. Och just det som jag sa innan, med att känna att man har ett ställe där man 100% kan satsa på att bli bättre fotbollsspelare, om man har resurser runt omkring sig och till att bli det. Det tilltalade mig. Och dessutom så spelade de ju för titlar, och bara en sån sak, att man känner att man är med och kan tävla om titlar redan från första året. Mm. Det gjorde att beslutet ganska lätt att lämna Sverige och åka till Finland faktiskt. Mm. Och du har redan tagit en titel, har jag förstått. Ja, det skulle man kunna säga. Så jag var med och spelade några matcher i finska cupen. Innan det här pandemiutbrottet så hade jag några matcher med där, och sen vidare så vann vi cupen. Så man får väl kanske klassera det som en titel på något sätt i alla fall. Gratulerar till det. Ja, tack så mycket. Tack. Så då har vi proffslivet och ditt liv nu i Finland. Om vi backar liksom i din fotbollskarriär, kan du börja lite grann hur du börjar och din resa fram till där du är idag? Ja, jag började i Dalby GIF. Jag tror jag började när jag var 4, någonting sånt, nere i fotbollsskolan på Dalby IP. Och sen höll jag till där och spelade nere på Dalby IP vecka ut och vecka in. Och det var där jag träffade på båda er två lite längre fram. Och spelade i Dalby då fram tills jag var 14. Innan jag bytte lag till Lunds BK:s juniorlag. Och spelade lite där tillsammans med min storebror faktiskt för ett litet tag.
innan jag tog ytterligare steget hela vägen in till Malmö FF. Och höll till i deras organisation i några år samtidigt som jag var utlånad i några perioder där. Och sen ja då inför nu 2020 så lämnade jag Malmö och drog till Finland helt enkelt. Så i korta drag. Men det har hänt mycket varje år där. Du gick ju på idrottsgymnasiet där i Malmö. Var precis. Du läste tre år. Du tränade ju på morgnarna. Precis. Så att du fick ju... Och redan på högstadiet då, när jag började på högstadieakademin där inne i Malmö, så var det också träningar i skolan då. Mm. Så att det är mycket träning, många timmar som du har lagt ner innan du kommer upp som senior kan man ju säga. Absolut. Du tog steget in i seniorfotbollen ganska tidigt, eller hur? Var började du någonstans nu? Du började, gick från Malmö och blev utlånad till... Min första seniorerfarenhet är egentligen från Dalby. Ja, ja, jag spelade en hel säsong där i division 6 ju. Ja, hur gammal var du då? 13. 13 år. Var inte det jobbet? Var inte det äldre? Alltså nu när man kollar tillbaks på det, jag måste vara att det är en riktig pojkspoling alltså. Ja. Jag måste ha varit fruktansvärt liten egentligen, men det tänkte man inte på när jag var där. Då kändes det ganska så normalt att spela med de vuxna. Men om man kan säga den riktiga seniorkarriären på lite högre nivå, det var väl min... Visserligen gjorde jag debut för Lunds BK i division 1 när jag var 15. Mm. Men jag började spela kontinuerligt i division 2 med Högaborg till att börja med, när jag var 16. Så där började vi lite senior. Gick över till Österlen. Precis, en vända i Österlen en säsong och sen tillbaka på lån i Lund igen i 2 säsonger. Så under hela tiden, som även fast jag var i Malmö så, och fick den utbildningen från Janne bland annat, så samlade jag på mig seniorerfarenheter från andra klubbar också. Hur tror du den har påverkat dig? Du har ju börjat spela seniorfotboll väldigt tidigt då. Det är naturligtvis för att du har en fysisk stabilitet i dig själv och trygghet mentalt, så att klubban har vågat att släppa upp dig så pass tidigt ändå. Det kanske inte är det som är det vanliga. Detta är lite unikt tror jag. Men hur känner du att det ändå har format dig, gett dig liksom... format dig liksom framåt, att du började så pass tidigt? Jag tror att jag har blivit bättre på att ta på mig ansvar, inte bara mitt eget ansvar att jag ska liksom rädda lite bollar, utan att ta ett ansvar lite mer för laget, som jag tror att det tar lite tid att lära sig. För när man kommer upp så är man väldigt så, ja, nu måste jag hålla nollan och ta poäng, men det är liksom... Det handlar så mycket om, som målvakt handlar så mycket om att hjälpa laget för att göra det enklare för sig själv. Och det tror jag är någonting som jag har lärt mig bättre och kommit längre i min utveckling med, tack vare att jag har spelat mer seniorfotboll. Mm. För det är inte lika mycket man tror man fokuserar på det på juniorfotbollen. Mm. Och sen en detalj till var ju liksom i den frågan är att du mycket bra utespelare också. Så att när du kom till Högaborg och Österlen så visste de att de kunde spela en boll tillbaks till dig och du kunde lägga den, alltså byta sida och så vidare. Är det inte så att du fick en rätt bra utbildning som utespelare också? Jo, absolut. Jag spelade ute när jag var lika mycket egentligen som jag var målvakt fram tills jag var 13-14 ungefär. Och det hjälpte ju såklart när man kom upp på seniorfotbollen, speciellt i hur det ser ut i dagens fotboll, så ställs det stora krav på det i seniorfotbollen, och ha det med sig har absolut hjälpt att skapa förtroende i resten av laget, så att man kan vara med och spela också liksom. Det kan jag ju bekräfta som har haft dig som ungdoms- eller spelare, att du var otroligt teknisk. Du var en av dem som trixade till 1000 först liksom i laget. Och det är ju inte så vanligt att man är så pass duktig tekniskt på fötterna, men det tror du har haft enorm. Visst, det var ju därför vi kunde spela dig ute och inne när du var ungdom liksom, utan problem. Och det tror jag du har haft stor glädje av sen och kände trygg liksom med bollen. Jag tror att jag har haft jättestor nytta av det. Så du kanske blir ett anfallsspelare eller något annat. Det blev du målvakt. Ja.
Men det är ju bra om det är så att man måste skicka upp målvakten i slutminuten. Alltså om du måste till ett mål framåt. Du kan vara med på... Upp på hörnan. Ja, som han Lindegard i HIF, då Helsingborgs IF. Han var på nicka en boll in i mål i allsvenskan. Jag väntar fortfarande på mitt första mål som målvakt. Men det kommer kanske någon dag. Säkert, jag tror det. Helt säkert. Jag minns också liksom, redan när du var 10-11 år att du i en kuppen var Rommelikuppen eller var i Staffanstorp, då var du bäste målvakt på 10 års. Förlåt, 11 bästa målvakt. Sen var det bästa utespelare på 10 års laget i den, hela den kuppen. Så bästa utespelare i din egen ålder, det är ju rätt så vast. Så där ser man liksom hur man kan göra till och med liksom än idag. Alltså man, en målvakt kan ju spela i ena laget, i ena åldersgrupp, och sen kan han spela ut i sin egen ålder, så att säga. Så det är bra tips. Jag tror det är ett bra tips när det kommer till inomhuskupp och när de väl kommer igång, så att säga, eftersom det är rådande. Det tror jag absolut att det är väldigt bra. Bra utbildnings... Precis, och vara utespelare också. Precis som jag sa, i dagens fotboll så ställs det extremt höga krav på att målvakten ska vara bra med fötterna också. Så att kunna ha det med sig från ung ålder tror jag man är jättemycket nytta av. När vi är inne på lite av dina styrkor, är det andra styrkor som du ser som dig själv om du tittar på Jakob Thunander som målvakt? Vilka ser du som dina styrkor? Jag ser att min spelförståelse har blivit väldigt, jag tror det är någonting jag har utvecklat väldigt mycket, framförallt det senaste året egentligen. Och kunna läsa situationer. Och sen tror jag också att en av mina styrkor är att jag egentligen i analysen efter matchen att kunna se vad som krävs liksom längre fram för att kunna utvecklas hela tiden, vilket gör att jag hela tiden blir bättre på allt egentligen. Vilket jag försöker implementera i träningen också så mycket som möjligt. Och sen, det hänger egentligen lite ihop med spelförståelsen tror jag, men att i mycket inläggssituationer och inspelssituationer att kunna läsa dem och göra det lättare för mig själv, så att det ser ut som det kanske är lite lätta aktioner att ta hand om. Men det finns ganska mycket bakom som i spelförståelsen som ligger bakom. Mycket intressant. Men går du då och tittar liksom på inspelningar på matchen i efterhand och i situationer och analyserar utifrån det? Eller? Hur gör du det? Ja, nu i Finland så har det blivit ganska mycket lättare att göra det i och med att alla matcher tv-sänds ju. Så då finns det ett ganska gediget utbud av bilder på det, och då brukar vi sitta ner med målvaktstränaren och gå igenom situationerna och se vad man gör bra och vad man kunde göra bättre helt enkelt. Ja, så jag vet Johnny Fejl, det är MFF, han jobbar ju så med Johan Dahlén och Marco. Liksom plockar ut en 4-5 situationer. Och så går de igenom det tillsammans. Liksom. Mm. Det var bra och det var kanske mindre bra, så får man jobba. Sen är det ju så att alltså, vissa målvakter kan ändå inte ta in det riktigt. Utan där måste man också ha lite erfarenhet och rutin. Va? Och det som du säger här, liksom, det är så jäkla roligt att höra. Att man lär sig direkt och sen kan man åtgärda det ganska snabbt. Mm. Det är inte alla som har den förmågan att liksom, hitta den kopplingen direkt och sen jobba hårt för det. Många tror liksom att jag är rätt bra ändå. Alltså de köper inte det riktigt till 100%, och det måste man göra när målvaktstränaren kommer med de här bitarna. Ja. Någonting jag tror också är att, i alla fall om man kollar lite tillbaka på när jag var yngre, att det är så lätt när man kollar på sig själv och kollar på en svaghet och vad måste jag verkligen förbättra. Men jag tror att för att komma riktigt långt så måste man nästan fokusera på det man är bra på och utnyttja sin spetskvalitet och bli väldigt bra på det, och sen får man liksom ta med det, såklart utveckla det andra också, men att fokusera och tänka på vad man är bra också, för det är så lätt att tänka på vad man inte är bra på. Men om man sedan fokuserar på vad är jag bra på, dels lyfter man sig själv och får ett bättre självförtroende, och dels så får man ju ännu bättre spets som kanske syns tydligare om man i laget liksom. Alltså målvaktstränaren köper jag det alla dagar i veckan. Alltså det är självförtroende, det är målvaktens självförtroende, det är A och O. Och börjar man jobba för mycket med de grejerna som kanske inte är riktigt 100,
då tappar man kanske det som är lite bra på. Ja, men precis. Precis. På andra sidan så att säga. Därför är det, den måste vara med. De bästa aktionerna i de här isolerade träningsmomenten. Jag tror också när man är ung så finns det ju vissa spelare som har en väldigt bra spetskvalitet. Man kanske är väldigt teknisk till exempel. Men sen om man redan börjar tänka när man är ganska ung att man måste fokusera på det man inte är särskilt bra på. Mm. Och försöka få det bättre, då tappar man lite den här edgen man har. Om man kanske är väldigt en teknisk spelare som målvakt och att man har ett väldigt bra frånskjut eller någonting sånt. Så man kanske tappar den här edgen om man inte fokuserar på det också. Mm. Tror jag i alla fall. Mm. Jo, jag köper på det. Ja. Sen är det rätt intressant det du säger, att för att nu går teknologin framåt och nu vet jag att de har börjat webbsända matcher och så, ungdomsmatcher och ner i breddfotbollen och så. Det kanske kommer möjligheter att analysera, om inte annat så kan man ju be sina föräldrar eller sin kompis filma sina egna övningar och man kan titta på det. Alltså man kan göra den här även om man inte är elitklubb eller har det, så kan man ju börja titta på sig själv och se och lära. Och nu finns ju mycket material, till exempel vår egen övningsbank, man kan se tips hur man ska kunna titta på olika delar. Så att det kanske är någonting som faktiskt kan föra ner till ungdomsfotboll också, att man börjar få återkoppling. Som man gör i vissa andra idrotter, man är duktig på att filma och följa upp och titta på. Jag menar nu så har väl alla har ju en telefon som man bara kan ställa upp bakom målet till exempel på någonting och så kan man filma och se det i efterhand. Det är väldigt enkelt egentligen. Jag vet ju, Johnny Fiedel var ju inne på för något år sedan eller två att du hade med drönare. Just det kommer jag ihåg. Man skulle liksom försöka investera det som man hade den, från den vinkeln också. Som kan vara lärorik naturligtvis att se vilka positioner man rör, sidledsförflyttningar och så vidare. Så att det här med video och filmer, det kommer att bli ännu mer påtagligt. Alltså en viktig utbildningsfaktor för målvakter. Jag tänkte så här, jag ska ställa en sista fråga, sen tar vi ett litet break. Sen tänker jag att vi går in och börjar titta lite på ungdomsträningen. Den som du har haft själv och den som du har genomfört. Och bara, väldigt roligt att höra lite grann från ditt perspektiv. Hur du ser att träningen har gått till och hur du har genomfört dem. Ja. Vad som har varit bra och vad som kanske kan göra ännu bättre. Så. Innan vi gör det, du har en fråga till. Men jag tänkte bara på landslagsuppdragen. Vi kanske skulle ta det också. Liksom hur du har gått ifrån, vad är det, P15 från Halmstad-lägret. Ja. Sen har du jobbat dig igenom landslag. Kan du berätta lite grann om dig? Hur du... Janne, det var när jag spelade i Lunds BK spelade jag då. Det var första gången jag blev uttagen i... Det var det första liksom, matchläget där vi mötte Finland faktiskt. När vi var 15 som jag blev uttagen redan då. Mm. Var det där de fick ögonen på dig? Ja, kanske det. 5 år senare så slog de till. Han fick chansen. Men det är faktiskt lite roligt. Några av de spelarna som jag spelade mot där spelade tillsammans med i Finland. Så det... Nej, men så då blev jag uttagen där. Och sen har det här årgång 0-0 då, så var jag faktiskt den enda spelaren som var med varenda läger och varenda matchsamling fram tills vi var åkt ut ur EM-kvalet när vi i U19. Landslaget. Mm, så det var ju nästan 4 år som jag var med på alla de lägren. Alla samlingar, alla matcher. Alla... Precis. Mm. Vem som var målvaktstränare där då i förbundet som du hade? Vi hade dels Mats Larsson först. Mm. Och sen var Linus Eriksson också. Som kom in senare. Som kom in lite senare. Mm. Får du någon tips av dem så att säga? Har du någon... Alltså efter en landskamp eller efter någon träning så där, vågar de gå in? För att det är ju ändå lite gentemot klubb. Ja, det fungerar lite annorlunda med dem. Mm. För att de ser ju, deras roll är egentligen att förbereda oss så bra som möjligt inför matcherna som kommer. Det är en korta period. Så att deras roll är inte att försöka kanske utveckla oss som målvakter, utan mer förbereda oss. Och sen, men sen såklart, när man går igenom matcher så ger de lite synpunkter och sånt. Men det inget att de försöker liksom förändra liksom rent tekniskt eller vem man är som målvakt eller något sånt, utan det liksom finslipar för att passa in i spelsystemet och laget och sånt. Mm. Något annat om det är landslagstiden. Lagkapten också. Lagkapten. Det var någon enstaka match. Var det det? Ja, okej. Nej, men det är ju också nära. Alltså, då får man ytterligare ett förtroende liksom, inom förbundet och landslag. Det är en stark merit. Det är bra jobbat. Det är ju bara Buffon som jag vet. Nej.
Jag fick aldrig bli lagkapten. Men det passar faktiskt bra till min sista fråga på denna delen då. Det är ju, hur ser dina framtidsdrömmar ut? Vad ser du framför dig nu? Det passar lite bra att vi pratar om det faktiskt, för att mitt stora mål som ser ut just nu i alla fall, det är A-landslaget. Det är dit jag vill komma, helt enkelt. Rätt och slätt. Mm. Vad innebär 2021 då för dig? Är det... 2021 kommer ju målet bli att vara med i U21-landslaget såklart. Mm. Som ett steg på vägen. Och såklart så får man ju sätta upp delmål på vägen. För att hela tiden känna att man har någonting framför sig och jobbar för. Men för mig skulle jag säga att det slutgiltiga målet är A-landslaget och kunna få representera Sverige. Han som sitter där har ju varit med och tränat nuvarande landslagsmålvakten delvis. Ja. Så att, du har en bra coach där. Ja. Men det är så olika vägar som man kan gå, just det med Robin Olsen. Men Robin blev ju A-landslagsmål. Han hade ju inte så många, han hade ju inga U-landslagsmatcher. Utan han blev ju som bäst när han var 22 år. Ja. Så att han gick en annan väg kan man säga. Ja. Men han hade ändå samma utbildning som dig ungefär med skola och MFF. Och du har ju tränat med MFF också med Johnny och A-laget här. Så att han tog sig den vägen så att säga. Upp till A-landslaget. Så det ska bli skoj att se han nästa år nu. Definitivt. I EM. Mycket. Så att säga. Klara. Så att, är det någon idol du har eller? Lite, var plockar du idoler någonstans? Tittar du på olika... Ja, alltså jag skulle inte säga att jag har inte en särskild målvakt som många kollar på olika sätt kan bidra. När jag kollar på Champions League till exempel, så om man ser en riktigt bra aktion, då kan man liksom, wow, vad gjorde målvakten bra i den aktionen? Och försöka kanske plocka med sig någonting från det. Så att jag brukar inte snöa in på just en målvakt, utan jag försöker plocka lite här och där på vad jag ser. Då blir vi alltid så en fråga. Vill du bli den nya Robin Olsen? Vill du bli Johan? Nej, jag vill bli den nya Jakob Tunnell. Ja. Alltså man har sin egen. Vi är så olika som målvakter och olika talanger och kvaliteter. Det är det som är roligt också. För man tänker att målvakter, de har ett uppdrag. De ska bara rädda bollen så alla är likadana. Men det finns så många olika typer av spelstilar som målvakt som man inte tror många tänker på egentligen. Nej. Det är väldigt intressant när man tänker på det. Det är det som är så roligt. Så tänk dig, så värdefullt det är att ha alla de här egenskaperna och träna. Ja. Så varje träning är ju så olika ändå från träning till träning för att underhålla alla de här egenskaperna och spetskompetens. Alltså. Så att det är mängder att jobba. Det finns aldrig något stopp. Alltså. Nej, men vi gör väl så att vi tack för del 1. Så tar vi en liten snabb paus och sen kommer vi tillbaka snart igen och börjar prata om fler grejer inom målvaktsspelet. Kanske lite mer detaljer om själva målvaktsspelet också och din ungdomskarriär uppåt. Så jag tror vi har många intressanta lyssnare som, och tittare som vill lyssna lite mer på tekniska och målvaktsspelet. Så tack så mycket så länge. Tack.